stanke som stampa genom drivisen i kvarken. Ett träningspass skulle vi dit. Gränsstation i Tornio, en gumma på en spark. Landsortsfyre snöstormen drar in. Tät snö som gloppar i Mariabergets backar. Hett och svett på stad i Härnösand. En tradare i snörök mellan Kiruna och Fjärran. Väntande ljus i Visby hamn. I ett hål som det stora vemodet rullar i. Och från havet blåser en isande. Bigger man than that.